Det är nu mars och därför tänkte jag visa upp för er vad jag köpt den tidigare månaden februari. Och jag kom nyss hem ifrån yoga practice, så jag känner mig väldigt lugn och harmonisk. Och jag vill gärna behålla det här. Jag känner att jag är i harmoni med mig själv just nu. Jag har bara kläder att visa förutom en grej. Det är en mascara som jag har köpt, för att jag har inte köpt en mascara på så lång tid och bara insåg att jag behöver verkligen en ny. Och då köpte jag den här ifrån Too Faced Better Than Sex Mascara. Jag hade hört jättemycket om den här. Alltså den har ju varit på marknaden ett långt tag och jag har hört jättemycket bra saker om den. Så jag köpte den, och den är faktiskt vegansk, den här mascaran, för alla veganer där ute. Och jag har testat den några gånger och den är, alltså den är galen. Man får liksom ta det lite lugnt med den, för annars blir fransarna liksom så långa. Jag brukar tycka om mascaror som har hårda piggar, medan den här har mer, den är mer liksom mjuk och luftig. Så jag var lite osäker. Men jag tycker om den här jättemycket faktiskt. Jag är väldigt nöjd med att jag köpte den här. Jag vet att ni brukar tycka om att se mina second hand fynd. Och en grej som jag har fyndat, det är en piqué. Jag har blivit jätte into piqué-tröjor. Jag vet inte riktigt var det kommer ifrån, men jag har köpt den här som är en piqué ifrån Fila. Den är marinblå och sen har den två tunna ränder uppe på kragen. Den har två stycken knappar där fram och den är ganska oversized på mig. Det är i storlek L. Men jag tycker om den här jättemycket och jag tror... Den här kostade 70 kronor. I know. En annan grej som jag köpte på samma liksom shopping spree som piqué-tröjan, det är en skjorta ifrån Tommy Hilfiger. Jag föll för de här ränderna. Alltså det är väldigt tjocka ränder. Blå-vitrandig. Den är väldigt, väldigt såhär preppy. Och jag känner mig som liksom en gay businessman när jag har på mig den här. Som typ en gay-mäklare. Den här är också lite oversized. Den har också på sidan här nere har en liten cut-out med ett lite så här tribal print, så det är lite så här party liksom. Fy fan. Den kostade 100 kronor. 100 kronor. Tommy Hilfiger. Fy fan, vad nice. En annan grej som jag köpte på second hand när jag var i Ungern, i Budapest, då var jag inne på Humana. För tydligen finns Humana också i Ungern. Och det var 50% på allt i butiken, tror jag. Alltså jag förstod inte vad som stod, men jag såg att det stod 50%. Och jag fick 50% på de här, så det, jag vet inte om det bara var utvalda plagg och att jag hade tur, eller om det var hela butiken. Men jag köpte i alla fall ett par jeans. Ja, för att jag behövde ju verkligen ett par till mom jeans som är högmidjade. Men de är rosa, hörni. Alltså, jag har velat ha ett par rosa jeans jättelänge. Och de här är... Alltså, de är så fina! De är ljusrosa, högmidjade, och det är en väldigt ballongig modell. Modellen är så att den är jättetajt i midjan och sen så går den ut så här på benen. Och det gör ju att de åker upp
i rumpan för att det är liksom tight och sen löst, så då blir det ju att den åker upp liksom högt upp på midjan. Så jag hoppas att de här kommer töja ut sig, för att nu så känner jag att jag blir lite steril när jag har dem på mig. Men de är ändå, alltså, de är så fina. Och vet ni vad de kostade? Alltså, det här är så sjukt. De kostade typ 30 svenska kronor. Alltså, 30! Och sånt här går inte typ att hitta i Sverige. Alltså, för att det är typ ingen i, alltså, jag vet inte vad jag försöker komma fram till. Jag försöker komma fram till att färgade jeans som är fina är väldigt ovanligt i Skandinavien, för att här är vi alla minimalister. I alla fall, 30 spänn, alltså. Det där är bra. Jag har två grejer till som jag inte köpt på second hand. Den första fick jag faktiskt, men jag tänkte att jag ville visa den ändå. Jag fick den ifrån mamman när hon hade varit i Italien, Frankrike, jag kommer inte ihåg. Hon reser ganska mycket, så jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag tror det var Italien. Det är i alla fall en långärmad, randig tröja som är... den har vita och ljusblå, babyblå ränder. Och den är från Muji. Ni vet, det är företaget som säljer de här förvaringslådorna som alla har. Det är från det märket. Och jag visste typ inte ens att de sålde kläder. Men jag har använt den här tröjan så mycket. Den är jättemjuk. Och det påminner ju om... alltså, det påminner ju om en bebiströja. Alltså, det känns ju som att den här kan man köpa på Polan och Pyret för en treåring. Men den är så jävla gullig. Alltså, modellen är bara liksom vanlig, långärmad, tight tröja. Och den är... oh. Den är så jävla söt bara. Jag vet inte om det är färgen som gör det, men jag känner bara att jag är ett litet barn. Sista grejen är en tröja som jag la ut en bild på min Instagram med den här tröjan. Och det var många som undrade var den var ifrån. Så nu får ni veta. Den ser ut så här. Det är en gul luvtröja. På framsidan så står det "Like a Virgin". På baksidan så står det "Broken Dreams Club". Och på ärmarna har en racerband. Så man ser ut som en racerbilsförare. Men jag tycker om den här tröjan jättemycket. Jag tycker den är så cool. Alltså, den är ju väldigt, väldigt random. Och osammanhängande. Alltså, om man tänker på liksom de olika trycken. Och jag köpte den ifrån någon hemsida som... antingen heter den "Good Girls Revolt" eller så heter den "Nasty Girls Revolt". Och det var exakt den här hemsidan som jag satt och funderade på i min förra haul-video, för jag har också köpt en väska ifrån dem som ni kan se i den förra videon. Ja, jag vet inte riktigt, men ja. Den är fett cool. Den kostade 300 kronor. Typ. Något sånt. Kvalitetsmässigt så tycker jag att den är bra. Alltså, tyget är väldigt, väldigt tjockt och det känns liksom bra kvalitet. Sömmarna är ganska fula. Men ja, det får man väl ta. Alltså, ja. Om man är crazy about sommar så kanske inte det här är en sommar, tror jag. Och nog det mest konstiga med den, det är nog de här snörena, skulle jag säga. För att de har literally bara liksom klippt ett hål i luvan och liksom stoppat in de här snörena. Så de är liksom sitter ojämnt, inte symmetrisk höjd, och en del av mig vill bara så här dra ut dem, men då är jag rädd att det kommer vara liksom ett fult hål i själva luvan. Men jag tyckte fortfarande att det var värt det, för att jag är obsessed. Alltså, jag älskar gult, har jag kommit fram till. Hörrni, det var allting jag har köpt
i februari. Är det februari vi pratar om nu? Ja, det är det. Ja, det där är nog faktiskt allt jag har köpt. Förutom tights. Men det tänkte jag att det behöver inte jag visa. Men fun fact, jag har tights under alla mina byxor. Ni får ha det så jättebra. Alltså vad är det med mig? Alltså jag känner mig inte fel. Borta, alltså det är yogan hörni. Det är yogan, jag blir konstig i huvudet när jag går på yoga. Vi ses i nästa video. Nu ska jag gå och vara i harmoni med mig själv. Hejdå, hörni. Ha det bra. Tja då.